igång. Välkommen till Fälkans vlogg. Part 1. William Strell von Laxnack i Perham, efternamn då. Rullen BTRR. Vad mer kan man säga? Livsstilen kostar. Det är pengarfråga helt enkelt. Alltså jag gillar inte att snacka om pengar. Folk blir så avundsjuka. Det är tråkigt. Gasen är det. Okej, Willys nya beta är approved. Ja, approved. 6 av 10. Det är rätt sjukt. Åk ner då! Nu ska jag glida ner här på rumpan. Men fan, du är där! Käften. Nu ska Benen visa hur man gör. Getting better each day, stacking that cheddar cheesecake. Look up to the Lord, we pray. Trying to be my best each day. What about that? Måste spanna upp den lite först. Om ni är VM på så. Jag har den när jag. Jag vet inte varför jag hade den. Den låg här inne när jag köpte den, men jag har den när jag ska ställa mitt stad. Ja, vi är ute i någonstans nära Arninge och ska köra cross. Vi ska filma lite till Saras video, tror jag. Jag tror det är det som är tanken. Sen får vi se vad som händer. Ja. Kommer de här nu bara? Varför Jonas? Där är Jonas. Jag når ju fan inte mer! Håller du dig? Ja, ställ dig. Du har ingen kick-teknik. Är det här ett skämt eller? Håller du dig? Mindre snyggt. Nej, alltså jag är inte så ruttig på det här, så det är lite mycket sand här. Jag vågar inte köra. Jag vill inte ramla med hans cross. Men jag är inte så duktig. Vad jobbigt här är. Går det bra? Går det bra? Okej, så nu avslutar den här vloggen. Hoppas ni har gillat det. Det kommer komma lite kort tid från lite av vad jag har filmat idag. Kommentera gärna om ni vill se mer och sånt här. Aldrig får man en lugn stund, men tack så mycket för att ni kollat. I guess I don't.